Jag ska då avgöra om kvantitet 1 eller kvantitet 2 är större. Så jag får titta på kvantitet 1, alltså f av 0 minus f av minus 1. Så där f av 0 betyder att jag ska sätta in en nolla istället för x här. Då får jag 3 multiplicerat med 4 upphöjt till 0. Sen ska jag subtrahera när jag sätter in en minus 1 här. Så det blir alltså 3 multiplicerat med 4 upphöjt till minus 1. 4 upphöjt till 0 är 1. Allting upphöjt till 0 är 1. Så länge det inte står en nolla här, för 0 upphöjt till 0 kan inte beräknas. Men 4 upphöjt till 0, det är 1. Så 3 multiplicerat med 1, det är 3. Minus. Och det här 4 upphöjt till minus 1, det kan jag skriva om som följande 1 genom 4. Så här har jag alltså 3 minus 3 fjärdedelar. Sådär. Och nu lugnar jag mig lite grann med att fortsätta beräkna. Utan jag ser, kan jag avgöra vilket som är större ändå? Så, eller måste jag räkna ut vad det där blir? Så jag tar f av 1 minus f av 0. Sådär. Och f av 1, då ska jag sätta in en etta här istället för x, så då får jag 3 multiplicerat med 4 upphöjt till 1. Sådär. Och så sen gör jag likadant med nollan. Då blir det minus 3 gånger 4 upphöjt till 0. Sådär. 3 gånger 4 upphöjt till 1. Det är detsamma som 3 gånger 4 som är 12. Och här då så har jag 3 minus 4 upphöjt till 0. Det här är 1. Minus 3 gånger 1, det är minus 3. Sådär. Så det här är alltså 12. 11, 10, det här blir 9. Sådär. Så det där är 9. Och det här är ju 3 minus någonting. Och 3 minus någonting, det är ju mindre än 9. Alltså kvantiteten 2 är större än kvantiteten 1. Så B är det korrekta svaret. Jag behöver alltså inte räkna ut vad det där är, utan det räcker bara att veta att det där är kvantiteten 1. Så kan jag avgöra vilket som är störst. Så räkna ingenting i onödan.